Nu är det så här att vi har hamnat ute i ett ställe som heter Skrockhult, en liten bit utanför Ullared. Och det är så att vi har hört talas om att det vilar en förbannelse här i skogen. Så att vi har tagit bilen hit och nu tänkte vi att vi skulle se om det kommer några spöken här. För det skulle tydligen vara en präst som var här för många, många år sedan som blir ihjälslagen. Och på något vis så har han blivit en hund eller någonting då. Och det försvinner folk här och så. Så att ja, vi är i alla fall här på lite picknick och ja, vi får se om vi ser några spöken. Jag tror ju inte på såna här grejer, men ja. Det är en kul grej. Och mörkt och jag förstår inte, min mobil fungerar inte riktigt. Jaha, så tråkigt detta. Irra runt i skogen här. Ja, efter vad? Öken. Herregud, nu är jag så jäkla kissnödig. Nu måste jag gå och kissa. Ja, men gå inte för långt bort. It's raining, it's pouring. The old man is snoring. He went to bed and closed his door. He fell again and went to bed. And at the snart gått en timme. Jag vet inte om vi ska gå och leta efter den och försöka hitta liksom. Det är snart mörkt och vi måste gå till bilen och så. Jag fattar inte var hon har tagit vägen. Jag tyckte jag hörde någonting. Det lät som ett skrik. Jag vet inte vad det var för någonting. Vad jätteläskigt var det. Usch, vad kan det ha varit för någonting? Jag har snart panik. Det är jävla skog. Vi hittar ju fan inte ens ut i den. Vad fan är bilen? Vad är bilen? Hur fan? Det finns ingen stig. Vi har tappat bort oss helt från den jävla stigen. Snart kommer det vara jättemörkt. Törstig och kissnödig. Och Hilda, var är du någonstans? Hilda!
Äppelträd. Måste ju vara ett tecken på att det är något hus eller någonting här. Någonstans. Då kanske vi kan fråga efter vägen. Ja, titta. Här ser det ut som någon har byggt någonting. Läskigt gamla träd förstås. Det måste ju vara ett tecken på att det är någon civilisation någonstans i alla fall. Konstig ställning, vad kan det vara för någonting? Thank you.
Ha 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 ha!